Men jag har ju varit och sprungit runt lite grann här, ja. Men jag tror att vi leder i ljudnivå. Ja, ljud, ljus och rök. Så det är nästan som ett disco. Ja. När de svetsade motorbalken fram där så var väl den full i olja, tror jag. Så det var ju lite rökeffekter. Så det var fränt. Sen fick vi låna en domkraft igår. Ja, den var ju som sagt lite låg, den här domkraften, så det måste jag ner lådan igen och upp den en gång till, så jag tog med en lite större domkraft idag. Lite större. Men allt han har med sig är stort. Så är det bara. De här gastuberna, det är väl de längsta tuberna som finns i hela världen, tror jag. Svetsen är den största, släggan är den största, skruvstäd är den tyngsta. Allt är stort och tungt. Ja, skruvstycket har nog varit stort en gång i tiden, tror jag. Jag tror att det är någon kakaskiva som har attackerat den faktiskt. Jag tror det är den enda killen med besökskortet också som har avkapat utställningskort. Ja, men det är det nog. Vilket gäng. Ja. Roligt verkar ni ha alla. Ja, det är kul. Ja, det är skitkul. God morgon. God morgon. Hur går det? Jo, det går väldigt bra. Och min beräkning stämmer väl någorlunda. Lite små justeringar måste vi göra. Tråget är ju omsvetsat som sagt, men det blev ju inte... Ja, det är ju så jag får ner motorn, men det blir väldigt låg markfrigång. Sänker jag luftfärgen nu så han står på oljetråget. Det blev lite fel i min tankeverksamhet där. Men jag får skära av och så korta upp den 40 mm. Mer kan jag inte göra, för då blir startmotorn lägsta punkten på denna sidan. Och sen får vi bygga en riktig hasplåt under så att det inte går att köra sönder det. Lite fel får det alltid bli när man väl börjar testa. Vad händer idag då? Nu är det att göra motorfästen här och bulta fast motorn. Svetsa om tråget. Montera på allt runt omkring. Gasstag och börja få på fronter och rätta till styrstagen så det får plats. Och svetsa upp kardanen för den har jag kortat i natt. Stack av den i svarven. Och... Har inte du varit på A6 och hållit på som alla andra ungdomar? Nej, jag har lackat innerskärmar i natt. Ett lager svart färg på över epoxyn så att jag ser lite roligt ut i alla fall. Man ska inte lacka när man inte ser, men ja, det kom på lite färg i alla fall. Och så har jag kortat kardanen, kortat den 40 mm. För jag vill ha motorn så långt bak det bara går för att få plats för kylet. Annars blir det så trångt. Men det ska nog lösa sig. Och sen har vi som sagt riktat till den här lilla balkbiten med. Sticker ut där, värma till den. De har ju fått en liten kyss rambalken där. Så att jag har väl gasvätser så jag kan värma till det där. Jaha, ska du ge den en chans nu då? Ja, det gör vi. Men hur extrem är den här på en skala då? Nej, alltså jag har ju ångest, jag mår ju dåligt. Det här är ju inte... Jag hade ju lite en föraning att det kunde vara, men sen tänkte jag att nej, men de sa ju liten buckla. Men alltså, luften gick ju ur när man kom hit sen och så. Alltså... Men ge det ett försök i alla fall. Ja, jo, men det ska vi göra. Alltså, det är ju roligt att avreagera sig lite grann. Nu när man blev irriterad också. Ja, men hur ska du gå tillväga då? Nej, men jag tror att jag ska börja med att försöka dra i den lite grann. Och vi har ju inga verktyg till att dra i den, utan jag får spänna fast den i lyften med vad som finns, spännband eller tejp eller vad fan som helst. Sen får jag dra med glidhammare och se hur mycket som händer och vad som händer. Och sen får vi försöka knacka ut väck och där han sitter som hårdast. För han har ju vikit sig och är liksom ihopknölad, och det vill vi dra ut som ett litet dragspel och försöka få med oss så mycket material utan att sträcka det för mycket. Så det är tanken. Och jag som var så glad att John hade slutat kapa och leva om. Det finns ju risk att det bankar och slår då idag ordentligt. Ja, det finns ju det. Jag ska gå och försöka få tag i några hörselskydd av något slag. Jag kommer nog ha tinnitus annars. Får inte tala om alla som är runt om. Hur går det för oss? Ja, men Lars menar jag. Ja, förlåt Lars. Hur går det för Lars? Men Lars går det bra. Det går framåt. Vi har fått hit fotbryggan. Där fick vi ju göra bussningar till den med hjälp av en borrmaskin och en bänkslip. Och sen så kan man typ svarva dem där då så att det blir rätt diameter. Det var lite sådär, men det funkar.
Ja, vi får se hur mycket vi hinner. Starta ska vi försöka göra i alla fall. Du hade ju en målbild på att den skulle gå. Det sa jag att det blir lite svårt eftersom att det är jul. Va? Ja. Rulla i alla fall. Ja, men det okej. kommer man ju göra. Ja. Men när vi ändå pratar där då, så däcken är ju. Det var ju tanken att byta. Kanske att vi hinner det. Men de är rätt fina ju, så jag tänkte att vi kör lite vinylglans på här bara ju. Ja, det blir ju snyggt. Bakhjulet var väl lite slätare efter alla barnisar och grejer. Men jag tänkte att vi lägger på Sika Flex runt där om inte annat. Och sen skapar vi ett mönster där. Vi får se. De är rätt jävliga att byta de här tror jag. De är rätt stenhårda. Men vi har ju en kompis bredvid här med vinkelslip. Så det löser väl sig i värsta fall. Så det är nog inga konstigheter. Och så har vi fått en ny lekkamrat här inne. Jajamän. Jonas. Ja, men där går Vi det. sa ju att ljudet skulle vara lite lugnare då. Ja. Men sen så kom ju han Johan. Ja, Just det, ja. say no more. Ja. Han la sig under bilen gjorde han, för han tänkte att det inte skulle eka så mycket. Men sen, jag vet inte, metall och betong, det brukar ju ha en resonansförmåga. Men... Det blir lite annat ljud i skällan. Ja men så är det ju. Jo men vi är på gång. Adapterplattan har vi satt dit. Får göra lite små justeringar på den och fila lite. Vi har börjat titta lite i den här magiska elsystemet som Suzuki väljer att ha. Det är lite att pilla lite på där. Men det går enligt plan tycker jag. Det här är ju så fantastiskt. Under den här så är det ju en lödskarv på bägge kablarna som går hit och så blir det en ny skarv även där. Ja, du har lagt Att man i en på den liten... korta biten kan skarva en 3 gånger. Jag tycker det är rätt bra faktiskt. Så jag vet inte, han måste ha hållit på med elektronik eller ja. Gillar att löda i alla fall. Det kan man väl säga. Gillat att löda. Gillat att löda. Det finns ju en anledning att den inte fungerar. Nej, så är det ju. Och kondringarna var ju slut i också dessutom, för det mätte vi upp och kolla. Så den här var nog dags att byta ändå tror jag. Jonas har fått hit en bakskärm här som man håller på och fixar och trixar lite med. Den malaysiska bakskärmen. Ja, precis. Idag har det faktiskt inte gått så där våldsamt fort kan man säga. För det är väldigt mycket pratfullt folk här idag. Det är jättebra. Jättemycket folk här. Ja, jättebra. Jättekul att ni får prata. Ja. Och det är faktiskt ovanligt många som är intresserade av Lars här. Ja. Så det är lite kul. Det är en Opel Manta B från 1986. En GSI Exclusive också, om det spelar någon roll. Som är lite special och helrenoverad. Jag köpte den 2015 så körde den en sommar. Och sen så kokade den och sköt topplockspackningen. Sen då körde jag in den i garaget och sen kom den ut 2020. Och såg ut så här. Det är jättefin ju. Tack. Ja, men den är inte så vidare original. Nej, precis. Utseendemässigt, eller karossen är ju original då. Lacken är Audi Misano röd utan Pearl då. Så det är egentligen nästan outspädd röd. Och sen lite fälgar och lite väghållning och sådär såklart. Men så det är motorn som är själva den stora grejen så att säga. Blocket kommer från en Opel Frontera, 2,4 liters och en stadsjeep liksom. Och sen kommer toppen från en Opel Omega 3000, 24 ventiler, så den är från en 6a. Men den är kapad, den är kortad. Så du kan ta den toppen och sen så kapar han i bakkant de 2 sista liksom, cylindrarna då. Så får man bearbeta den där, sen passar den på 4ans block. Så får du en jävligt bra 16 ventilstopp på de här fina gjutjärnsblocken då. Och sen är ju den vässad då såklart med kammar och kolvar och stakar och hela balletten då. Så lämnar cirka 300 sughästar på 2,4 liter. Jag tror det började med att vi såg någon video på YouTube från Österrike där de kör bergrennen, det är ju hillclimb då. Och då är de här motorerna väldigt populära i Kadett C, Opel Kadett C då. Så det var väl där vi kom på att så här kunde man ju göra då och sen så, ja. Och vi bangar inte för att prova något speciellt liksom så ja, det var bara att ge sig på det och testa. Det börjar ta sig. Ja, verkligen. Nu är motorn på plats och lådan är på plats och kardanen är på plats. Och de nya innerskärmarna är dit och fronten är på väg på. Har vi gjort om tråget idag då för att få lite markfrigång. För om vi kollar under nu då, för nu är ju luftfjädringen sänkt max. Så tråget är samma höjd som startmotorn nu. Så där under får vi bygga en riktig hasplåt.
För det kommer inte funka annars. Så att, det stämde ju inte riktigt med beräkningen. Det lilla fick vi svetsa om. Och sen var motorkuddarna jag hade skaffat något mjukare än vad jag hade räknat med. Eller var motorn lite tyngre än vad jag hade beräknat. Så att de sjönk lite mer än vad vi hade räknat med. Så vi fick lägga emellan en järnbit på 10 mm för att få upp motorn så inte den ligger på framvagnsbalken. Annars har det gått fruktansvärt bra. Turbon tog ju i lite grann också så får vi bygga om. Vad tar den i? Innerskärmen? Eller? Nej, det är något konstigt stag här vad det nu gör. Jag vet inte vad det ska vara för vits att det ska gå upp där. Den här lilla snigeln som ska hit tar ju i där. Så att får jag bara det än det så enligt mina beräkningar så det går att få ner den. På millimetern det också. För grenröret är ju helt gjort utan att veta att hur det här skulle stämma. Jag fick flänsen utskuren och sen tog jag fram lite rörböjar och så la jag upp dem på svetsbordet och började svetsa. Och sen när jag hade svetsat färdigt allt gick ut och testade på motorn, då gick det inte att få dit det. För då hade jag missat det med min beräkning att det satt ett oljefilter på ena sidan. Så då fick jag gå in i verkstaden och skära isär det igen. Så att här har vi fått göra om det lite då. Ja, men det har jag gjort innan jag kom hit då. Fick bygga om det där för det gick ju som på den sidan rakt ner men då var det ett oljefilter i vägen. Så jag är bara glad om turbon går för dit som det ska. Så det är en ren chansning. Men det ser ut att funka. Lösa det med turbon där, få dit den, börja bygga ihop avgasrört ner. Tanken är bara att jag bara bygger ner det och sätter ihop det med en av de där 2,5 tums piporna som går vid sidan ut här. Eller vad 2 tums pipa eller vad det är. Men det är att få dit kylet, hänga ihop fronten här så gott det går. På med kofångare. Imorgon så har vi även dra lite nya bränsleledningar, en ny bränsle fram och även en retur och borra in den i tanken. Dra lite kabel. Eller det är ju egentligen ingen direkt el så sett, men vi ska bara ha till startmotorn. Det är vad vi behöver och generatorn. Men det är ju redan framdraget. Bara ändra lite kontakter. Vad är det här för någonting? Det är en Toyota Corolla, modellbeteckning T37. 78 års modell, såldes ny 78 nere i Lund till en farbror som var, jag har fått berätta för mig, han var lärare och utbildad inom psykologi. Ville inte slita på sin bil i onödan. Så han skjutsade runt på sin mamma, har fått höra, men inte i onödan. Utan så korta sträckor han bara kunde. Sen har han stått i varmgarage emellanåt. Gjorde, när bilen var ny, dinitrolbehandling och tektylbehandling. Och det har ju räddat bilen, för de här har ju rostat bort allihopa. Jag har hört talas om någon som står på något museum och sådär, men nej, de rostar ju bort. Gjorde inte behandling så då försvann de. Motorerna, drivlinan är ju skottsäker, men resten där föll isär. Han har slått över till 3000 mil nu då, så att när jag köpte den har han gått 2,8. Jag vet inte om det är någon motorgaranti kvar på den kanske. Jag får kolla upp det med Toyota. Nu har jag haft några gamla japanare genom åren. Det är ju en liten bil, väldigt mjuka säten. Så väger man 100 pannor så sitter man ju kanske ganska djupt i dem då. Så att, nej men det är kul. Det är som att halka tillbaka i tiden. Man åkte ju sån här när man var liten så att det är sån här flashback man får. Nej, den har varit på ett par ställen efter den farbrorn så att den hamnade till slut upp i mitt område där jag bor. I Götene hos en snubbe som samlar på bilar. Så jag stod hos honom i några år. Till slut hamnade den hos en bilhandlare uppe i mina trakter. Så jag bara sprang på den en dag och kände att nej, men det finns inte sådana här bilar. Och jag är gammal Japan-nörd, haft många japanska bilar så att det bara blev den där. Och den passar så bra i den här gula kulören också. Jag tror inte den hade gjort sig i någon annan färg. Jag köpte den för ett år sedan nu då. Så jag har kört 200 mil på ett år. Och det är bra mycket mer än vad den här farbrorn körde. Han körde väl 70 mil per år ungefär. Det är dags att dra det här mot. Ja, jag tänkte det. Det tar ju en liten stund. Har du haft roligt då? Jo då. Jag tänkte vad sa du, var det orange varning nu? Ja. Det är ju lika bra att passa på att ge sig ut i trafiken. Åker du Ford? Ja, jag har åkt direktionsvagn. Mondeo. Gia. Med elhissad. Så det blir nog bara en fröjd att åka hem. Och jag såg att du hade bra packning med det. Ja, brukar ju bara ha en pössa men nu när jag skulle på sånt här fint evenemang så slog jag på lite stort. Så, ja, jag hoppas det går
Hoppas de hinner, hoppas det går bra för dem. Ja, tror du de klarar det då? Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Men hur har det varit för dig då? Var det roligt? Jo då, det har det varit. Men mycket liv, mycket folk. Det är skönt att komma hem. Det är tyst då. Tyst och lugnt och mörkt. Hörru Björn, tusen tack för att du har tagit tid att komma hit. Ja. Jätteuppskattat. Ja, tack själv. Tack för att jag fick. Så får vi synas framöver, för jag vet ju, vi håller ju på med lite grejer, men du blir aldrig klar. Ja. Säger du det så? Ja. Ja, men jag tar min pössa och går då. Ja, gör det. Vi hörs. Hej. Hur går det för dig? Det går bra. Vi håller på med lite allt möjligt, känns det som. Vi har ju våran fina Backosaab här som vi ska slippa ner och göra ordning och måla i tanken. Det var någon som skrev, om det var klassiker eller vilka de skrev, ja de ska ju lacka och göra den färdig på mässan. Nej, det ska vi inte. Vid tur kan vi slippa ner lite grann. Alltså den är ganska bra, alltså den ser ju mycket värre ut än vad den är. Det är det verkligen. Så man kan säga att det är en helt egen kaross. De har ju byggt om en Saab 9000 från. Så alltså denna som är kvar av Saab 9000 är ju halva dörrarna och lite av taket. Annars är allting byggt. Och med tanke på att den har gått 25 000 mil efter den byggdes i vinter och alla konstiga väder, så är det ju jävligt bra gjort för det första. Och det har hållit sig väldigt bra. Dörrarna här är lite rostiga och så. De är ju förlängda 15 cm någonstans. Så det blir ju lite rost här inne och lite i A-stolpen och gott och blandat. Men som sagt, överlag är det nice, det går att göra bilarna. Men vad ska du göra med den här då? Nej, men tanken är att vi ska dra ner den och förmodligen blir det helt plåtrent, skulle jag väl gissa med tanke på hur det ser ut. Sen ska vi ju återskapa den som den såg ut på 80-talet när den byggdes. Tror att man kan se färgen, men typ där kanske. Det kan vara en grundfärg också, det vet jag inte. Det är Saab, jag tror det är en Saab originalfärg. Vit metallic, vit Pelamo hit någonstans och sen är det en grå metallic längst ner då. Så ska det vara några 5-ekrade fälgar som är gråa också då. Det blir rätt fränt. Och så var den ju byggd till Bacco. Ja, där de visade sina verktyg som de lanserar då. Bara att nu ska vi då göra den till en pelabil eftersom att det är där vi är ju här med verktygsborden och de kommer med nya handverktyg i höst, så då blir det kul att göra den igen fast med pelar då. Det finns ju faktiskt folk som kanske inte vet vem du är. Ska du presentera dig? Ja, hej, jag heter Lars, brukar jag säga. Och, jag är vd på Verktygsborden och har pysslat med detta sedan 1996 faktiskt. Men jag har hållit på med bilar hela livet och jag har hållit på med verktyg hela livet. Så att, jag brinner för det här, jag brinner för hobbyn, tycker det är superkul. Men Restoration Show? Ja. Fantastiskt. Ja, visst är det kul. Det är jätteroligt. Jag är lite orolig att vi låter för mycket mitt hörn här. Nej, det tror jag inte. Jag tror att folk gillar att se vad som händer och det gör det ju verkligen i ert hörn. Det är ju superhäftigt alltså. Men var kommer den här idén ifrån? Nej, men från början så var jag i Bremen på en mässa där och då såg jag några klubbar som höll på och mekade under mässan. Jag blev väldigt inspirerad av det för att de hade tagit in en gammal Merca, det var Merca-klubben, och de satte igång den bilen under den helgen och tänkte det här är ju görkul, det borde vi göra i Sverige. Så då gjorde vi så att jag hade samarbete med Nostalgia, så att en MG, den som står överst på lyften där, den fixade vi. Så jag och Maria stod och hade en egen monter här och det är väl 2014 tror jag. Och började skruva isär den på mässan och vi hade väldigt stort intresse. Alltså det var många klubbmontrar inne i denna hallen på den tiden och då var de mer i våran monter än i sina egna montrar och det hjälpte oss att meka. Jag tänkte att det måste ju vara ett bra koncept. Och sen startade engelsmännen någonting som heter Restoration Show i Birmingham som de har en gång om året. Så då var jag tittade där och såg att det var ju faktiskt någonting som kan bära. Och sen har jag lobbat för det med mässan här då och lyckats. Så att nu har vi ju stort sett hela C-hallen, vilket jag tycker är väldigt, väldigt roligt. Ja, det är väldigt rolig hall att vara i.
Ja, för att det händer ju någonting hela tiden och besökarna kan komma nära och se hur det går till. Och man behöver inte stressa inför mässan för man ska bli klar och visa upp någonting färdigt, utan du visar upp det precis där du är. Så du fortsätter att jobba med det du skulle gjort under påsken hemma i garaget. Och det är en stor spridning, det är ju inte bara veteranbilar utan här är det ju allt möjligt faktiskt, och det är ju kul för då jobbar man över gränserna och det gemensamma är det här teknikintresset och att skapa någonting. Liksom man vet att i den montern finns de grejerna och i nästa monter finns detta, då kan man låna av varandra och så kommer man vidare i det man ska göra. Så det är superbra. Det är ungefär som det funkar i verkligheten när man är hemma och har sina garagekompisar. Ja, det är en Honda Turbo från 1982. Jag tog MC-kort när jag var 16 år och det var 1982. Då var detta det häftigaste man kunde ha. Det kom in en kund i butiken, ja det är nog kanske mer än 15 år sedan nu. Då hade vi en kinesisk motorcykel stående på en MC-lyft och så sa han att den motorcykeln vill jag ha. Nej, den får du inte köpa, så jag. Nej, men du kan byta den med min Honda. Ja, kanske det. Vad har du för Honda? Nej, jag har en Honda Turbo och då var det den här. Så jag bytte. Jag tror att jag gjorde en väldigt bra affär. Så den har vi haft i skylten i väldigt många år och jag har sparat den och den har gått under 2000 mil, så detta är originalskick på den. När jag lyckades skaffa den här då kanske den inte var så het, men när vi har haft med den på mässor så är det alltid folk som vill köpa den. Jag med. Ja, det är så Ja. Jag har kört med den i Borgstena egentligen. Min fru hon säger att jag inte ska köra motorcykel utan jag får hålla mig till bilar och därför blir det inte så mycket mer. Läget? Ja, men det är bara fint här på Elmia och njuter lite grann. Jajamän. Vi ska ta och kolla med motornördarna här om det är någon som känner igen dig. Ja, jag vet inte. Någon kanske, Ja. förhoppningsvis. Jag var ju hemma hos dig för 7 år sedan. Ja, Och då hade du byggt en lådbil var det va? jajamensan. Ja, Och gräsklippar-chassi. det stämmer bra det. Den finns inte kvar, men det finns nya projekt som jag håller på med nu så att det går ingen nöd på det. Har du blivit någon motornörd då? Ja, det skulle jag nog påstå. Absolut. Det finns mycket projekt och mycket att göra i hemma så att jag håller väl på lite grann hela tiden skulle jag säga. Har du fått något körkort? Jajamän, B och B. Vad står du och skruvar med då? Det här är en Saab 92B. Det är inte jag som äger den, men jag hjälper till att ställa i ordning den. Den var skrotanmäld på 70-talet så att det saknas lite grejer till den och det är saker som inte är helt 100 i skicket, men planen med den här bilen är att vi ska ställa i ordning den. Vi har blästrat delar så här och gjort i ordning dem. Vi ska skruva ihop den och så ska vi få den pålitlig och sådär. Fast den ska se lite gammal och sliten ut utvändigt och bevara charmen på det sättet. Ja, men den har klarat sig förhållandevis bra. Det finns lite grejer att ta i, så är det ju. Det finns ingen inredning, den letar vi framför allt. Men karossen och sådär är väldigt bra. Den har ju gått norrut i Sverige så att den har ju sluppit saltet som tur är. Och det är väl det som har gjort att den här bilen har klarat sig. Jäklar! Ja, jag är inte riktigt nöjd än, men det ska ju finliras lite grann. Men jag tycker jag har fått hyfsad form på den. Nej, vi fick göra lite specialverktyg för att komma åt här borta och trycka ut det värsta. Här sitter ju en förstärkning här bakom. Så det var ju lite bökigt och lite finurligt att ta sig förbi det. Men det var ju där vi fick göra ett specialverktyg och offra lite skruvmejslar och specialslipa lite hammar och sånt. Nej, men det är skönt när man får sitta liksom och klura lite. Sen har jag ju egentligen bara bankat och slått, knackat, plockat ut spänningar, riktat ut plåt för att behålla plåt utan att sträcka den för mycket. Sen är det bara att försöka hitta formen. Nu har vi ju inte provat den på bilen än, vilket kommer bli sådär lite nervspännande. Men ja, så vi är nog inte riktigt färdiga än, men ja, jag skulle nästan vilja säga att det går ju åt det hållet jag hade hoppats på. Här fick vi då rikta upp alltihopa. Här låg han ju lite dubbelvikt. Så jag har ju då fått svetsa för att här var han ju sprucken. Och sen är det lite gamla lagningar och lite förstärkningar som är i vägen. Och det får man ju då försöka hitta formen manuellt. Ja, vad ska man säga mer? Det vi har kvar här nu att titta om fronten här har fått till formen. Ja, det är ju släppt lite överallt. Så här får ju svetsa och punkta igen.
Och så ska vi försöka snygga till det här. Det här är också en gammal krockskada som de har försökt att laga innan då. Och det har ju vi återigen då försökt att laga en gång till. Så att det är väl där någonstans. Och han är inte breddad längre. Och nu pekar ju skärmen åt samma håll. Hela skärmen. Nu har vi tömt tanken och tankat i diesel och skruvat dit gredrör och ägg på turbo och så det passar. Är du trött? Gäspar. Och sen har vi gjort lite grejer på kylet där. Så anslutningarna kommer på rätt ställe med rätt grovlek så vi får in det på rätt ställe. Så nu lirar det. Dratt lite batterikablar, lite grejer så får vi ordning på det. Får ström till startmotorn. Turbon är på plats. Ja, den är på plats. Här då. Är det trångt eller? Och det är... använder allt utrymme. Gud vad du gäspar. Ja, Du får sluta att hämta skogsmaskiner och grävmaskiner på nätterna. Det gäller ju att använda andra timmar. Men så att förhoppningsvis så får vi igång den då om allt bara inte bråkar med pumpen nu då. Om vi får tag i alla grejer, för det är inte så lätt om vi får tag i en delar idag då. Men vi får greja på med det där. Det är fan 3:e gången du gäspar. Sover du någonting överhuvudtaget? Jag sover, det gör jag. Vågar vi? Ligger upp med rutan. Här går det. Vi ska bara kolla så vi inte har någon luft i pumpen kvar. Vi ska försöka få fram bränslet, spridarna nu. Stoppen har ju bråkat lite med pumpelementet så vi har haft isär det nu. Så ska vi se om det funkar, om jag har fått ihop fått allt att löpa som det ska. Så nu börjar det komma bränslet, spridarna. Men det känns som det är dåligt tryck upp än så länge. Så vi får se när vi får ur all luft om vi får ordentligt tryck så det hoppar igång. Men det märker vi rätt snart. Det är ju Roy och Rogers duett som var med i långfilmen 1990 ifrån 1967. Jag hittade han på Blocket och Marketplace faktiskt uppe i Umeå 2024. Han var kanske inte i detta skicket riktigt då. Det har blivit väldigt många timmars svets och renovering. Ja, åka till Umeå är inte så nära heller. Nej, jag tror det var 120 mil enkel resa. Så det blev en liten tur. När jag väl kom upp så insåg jag att det var ju väldigt, det var alla sämre än jag hade tänkt egentligen. Men i och med historien bilen har så, då fick han följa med hem. Ja, det är en helt vanlig duett från 67 som har varit en ägare på, som har brukat den då. Den killen jag köpte den utav uppe i Umeå tror jag skulle egentligen renovera den eller få en körbar och besiktigad. Men det blev aldrig gjort. Det är ju de stolarna som satt i filmen. Det är ju inte original utan det är Amazons stolar ifrån de 2-dörrar skulle jag tro. Och sen är det lite extra mätare i instrumentbrädan och ratten har jag målat vit. Sen något jag hade jättebekymmer med under renoveringen var ju att hitta den här rattkåpan till blinkersen för den finns ju tyvärr inte nytillverkad längre. Så den har vi printat fram i 3D. Fick jag en kille som gjorde. Så det har fungerat jättebra faktiskt. Jag får ju ha lite kreativa lösningar när den håller på. Den inte hittar alla grejer. Det har inte varit jättelätt att hitta alla grejer som har suttit på men det har gått ganska bra. Det är alla backspeglarna som fortfarande är fel men i övrigt så är han nog som han var i filmen nästan. Filmen hade jag faktiskt inte sett överhuvudtaget när jag köpte bilen så den har jag fått titta några gånger efter sen. Titta efter detaljer eller vad är det? Ja, det har ju varit mycket stillbilder i filmen att titta på och försöka hitta vad som satt på och hur det såg ut. Sen har jag haft tur för att det mesta har ju suttit kvar, även om det var dåligt. Och vissa grejer har jag ju frångått själv, bland annat med fälgar och sådär. För även om bilen har en historia så vill jag ha en som jag vill ha en. Det är ju en helt vanlig B18. Förgasaren är ju lite nyare årsmodell och motorns alla enligt uppgift har bytt 2 gånger på den. Men han är inte renoverad motorn. Vi tog isär alltihopa och insåg att det fanns inga vändkanter, ingenting och kompet var väldigt bra insatt. Vi har bytt alla packningar och målat den bara. Så att han går det rätt så skapligt. Det kan hända att den renoverar framöver men inte som det
för stunden då liksom. Och här fick jag ju ett lokalt snickeri till att göra alla ribbor och även de här träpanelerna, för de träpanelerna gick inte att köpa. Så det var ett lokalt snickeri i grannbyn som hjälpte mig med. Så det blev jättefint tycker jag här. Det blev jättebra det här. Ja, och så för att gömma den där basen lite så fick vi ta den gamla sockerlådan och det är lite tidsenligt i alla fall. Du ser trött ut. Ja, jag är jättetrött. Ja. Jag har ju stått med det här hela dagen. Nej, inte hela. Du äter bullen. Ja, det har jag också gjort. En bak. Nej, men alltså, det här har varit mitt jobb. Ja, men du fick väl hjälp från RV var väl här också? Tittade Ja, jag har lite produkter som vi har testat. Syra och kallavfettning. Så att den här funkar bra. Jag tog bort det mesta. Men man i alla fall gnugga. Nej, men vi har fått ihop det vi har tänkt. Jag nämner inga namn, men det var ju någon som glömde köpa rätt tändhattar. Eller nya tändhattar åtminstone. Fan. Ja, det är helt och hållet mitt fel. Ja, den var lite synd. Sen är den soppakranen verkar ha gett upp totalt. Och jag har ingen tillfällig lösning sådär. Vi testade lite med någon petflaska, men det var bara sämre, håller jag på att säga. Så det var nära? Det var riktigt nära. Så vi har ju kommit en bra bit på väg, det har vi. Jajamän. Sen gick vi inte riktigt i mål, men å andra sidan så har vi tjötat jävligt mycket med folk också. Ja, vi gick i mål på köta i alla fall. Ja, det har vi gjort. Jag tror jag har trottat ut rätt många. Men vad fin den har blivit. Ja, vi har ju kommit en bit på väg i alla fall. Ja, men det är lite grejer kvar kan man säga, men det är ju inte, det är inget omöjligt projekt. Ingenting är omöjligt. Det tar bara lite längre tid. Ja, men Lars ska ju igång. Ja, jag vet. Så är det. Ja, men vi har hunnit rätt mycket ändå ju. Vi har ju plockat i ordning stora delar av motorn med kringutrustning. Vi har bytt lite bakskärm och putsat och polerat lite små detaljer. Och framförallt så har vi ju döpan som egentligen var ett prank eller vad man kan kalla det. Som var jävligt bra tycker jag. Ja. Så det var ju jätteroligt att den fick ett namn. Jajamän. Ja, jag fuckade upp. Som sagt, Lars ska igång så det får jag följa upp framöver. Men jag får passa på att tacka er Christian, Jonas och Patrik för all hjälp. Jajamän. Ha det gott! Ja. Hej! Hej. Hur går det? Jo, så bra. Färdigt båda sidor. Tack vare mäster själv. Ändå har jag fått prata som en idiot. Jag har tappat rösten helt och hållet. Men du låter inte pigg du är. Nej. Prata mycket när man är förkyld är inte bra. Men han har gjort ett jättejobb ju. Fantastiskt. Jag hade en timme till godo. Det räcker ju. Ja. Jag är oerhört tacksam. Verkligen. Så nu blir det är lite tröskeljobb kvar under, men det är ju vanlig bonnasvets där. Så det kan jag reda ut själv. Så. Och dörren han stänger numera. Perfekt. Ja, jag har sparat ett litet minne. Nej, jag är lite ledsen och tycker allt är tråkigt. Det fanns tråkigare. Ja. Ryssen, du brukar ju få pokaler när du är här. Du tar med dig rostbiten. Ja. Och men det är ju äkta Lagonda. Ja. Fy fan. Alltså det där är märkvärdigt. Tack ska du ha. Än en gång. Stort tack. Ja, det är fantastiskt bra. Om du kollar där. Ja, jag har en tejpbit och så en penna. Penna har jag här. Har vi tejp? Den kommer nog lösa sig. Ja. Vad kom du fram till nu då? De två fästena är de som felar nu. Och då vill jag inte kolla de här fästena, för att får vi ner dem där vi ska ha den, då kanske de passar bättre. För de ska också ner. Så den ska ju vridas uppåt, så och så uppåt. Och den här innanför ska... Men sen tycker jag det ser rätt bra ut. Alltså, jag var ju inte jättelångt borta. Jo, han Bunka levde, men han använde ju bara såna här små minihammare. Han sa att han behövde rejäla så också. Jag tog med en 5 kilo slägga till. Men den tyckte han var för stor.
Så att, nej, han bunkade lite med. Han gjorde ett fantastiskt jobb. Visst blev det bra? Ja, han är helt överjäklig på det där. Och det enda lilla som sprack, det var lite där och lite där vi har svetsat. Sen var det ju en gammal krockskada här framme. Syntes ju när vi var väl på bunka. Så här måste vi byta en liten bit ner där och lite där, för det är så rostigt där. Så den är inte helt färdigriktad den än. Och sen är det som sagt lite injusteringar kvar. Skärmen är inte sitter vi bara ditänkt den för det ska kunna köra hem den. Ja, men det här är ju helt sinnessjukt. Alltså jag fattar inte hur han... Ja. Konstnär, det är vad han är. Det är fruktansvärt bra han gjort det. Fantastiskt. Det blir inte köra ut på hårda tändkablar nu då? Tyvärr inte. Då de hårda tändkablarna inte vill ha rätt tryck i sig. Som sagt, jag har ingen aning om hur länge motorn stått. Jag har aldrig startat upp den. Jag köpte den nu verkligen inför sista minuten. Skulle startat den i onsdags när vi skulle packa allting. Jag hinner inte få igång den för jag var tvungen att försöka få ihop motor och växellåda så jag kunde montera i den och föreställa allting. Jag hann inte starta upp den och jag har ingen aning om som sagt när den var startad senast. Och nu då, allt lirar ju, allting går runt som det ska. Först var det att stoppen hade hängt sig så jag fick inget bränsle upp i spridarna. Fick ordning på det, så jag fick den loss, men nu kärvar någonting längre in i pumpen. Så att jag får inte upp något tryck om man säger så, jag får det bara droppa lite uppe vid spridaren. Men det är som det är bara att riva den pumpen och så antagligen bara en rengöring. För att det är antingen massa, dagens diesel med lite raps och där, det blir som en klister på grejerna så det klibbar ju ihop. Då börjar ju små saker kärva där och det är ju rätt hög tolerans på allt det där och väldigt små röriga delar. Så att det är det som behövs så ska pumpen hoppa igång. Ja, sen är det egentligen på nyckeln och åka i stort sett. Ja. Så egentligen är vi nästan helt i mål. Du, på en skala 1-10 så tror jag att tittarna kommer ge en 10 i alla fall. Får hoppas i alla fall. 9 får väl hoppas han tycker i alla fall. Det är inte det enda som har hänt idag va? Nej, eftermiddagen slutade så väldigt bra. Jag ska ta ett kort snack med dig Johan. Ni har kämpat, du kom direkt från garaget ser det ut som. Har det varit kul? Ja, det har varit jätteroligt. Hur är känslan att hålla på och mecka bil så här inför hur många tusen människor som helst? Det är jätteroligt, men man kopplar bort att det är så mycket folk runt omkring. Och du går in i din bubbla helt enkelt? Ja, det gör man. Men får du någonting gjort då? För du måste ju få typ 1000 frågor med. Jo, det får man, men man får försöka jobba på så gott det går. Fina färdigt. Ja, det är helt underbart. Stort grattis! Stort tack! Det fanns ju ett pris i C-hallen här då på bästa restoration show. Och det är jag väldigt glad och stolt över att få. Grattis! Tack så mycket. Fy fan vad coolt. Ja, det här blir riktigt bra. Det är jag nöjd över. Men det har varit många timmar och väldigt lite sömn också. För det som inte har gått att göra här, som att korta kardanaxel och allt sånt. Jag behövt rätt stor svarv till och fräsa lite grejer och sånt. Det har jag fått åka hem och göra efter stängning, efter klockan 7 här. Men nej, vi har ju lyckats rätt bra med den här. Och det viktigaste är att de som varit här och tittat, att de har tyckt det varit spännande. Och det tror jag. Är du nöjd då? Jättenöjd. Allt har lirat hur bra som helst och det passar precis enligt alla beräkningar. Och även dina arbetskamrater? Ja, de har varit fantastiska och hjälpt till. Funkat kanonbra. Och även stort tack till Niklas som fräste ut adapterplattan i sista paniken. Han har också varit här och hjälpt. Ja, han var lite nyfiken så han kom hit ena dagen. Så att han fräste ut den i tisdags färdigt. Kadritade den färdigt och fräste ut den. Så att extremt stort tack till han. Ja, Björn han har gjort ett fantastiskt jobb. Så vi kunde ha retat lite med varandra. Han är en rolig prick så vi har ett väldigt roligt ihop. Och så har du en till kille som har hjälpt också. Ja, stort tack till Mackan. Han har varit fantastisk att hjälpa till. Utan det hade vi aldrig kommit så här långt. Utan Björn och han. Det har funkat kanonbra ihop. Jag är lite besviken på Opel Johan att han inte gjorde huven. Ja, det var riktigt dåligt av Opel Johan. riktigt dåligt. Men han säger att han ska komma hem och rikta den i grävmaskinen sen. Så vi får se när han ska köra grävmaskin och bunka ut min huv. Se hur råkt det blir. Det här vill jag se hur han ska få till det. Utmaningen kvarstår då kan man säga. Vi har ju lovat tittarna att vi ska få åka lite diesel. Du skulle åka på hårda kablar ut. Ska inte jag bara komma förbi dig om någon vecka här då så åker det får vi lite lösa. Det får vi verkligen lösa. Diesel Impala. Det får vi lösa. Och så kan vi väl titta på något annat nytt. Det får vi verkligen göra. Ja. Men det kommer ett avsnitt när vi ska ut och köra en sväng. Ja. Det kan jag garantera. Tack för att du har varit med. Det har varit extremt roligt att vara här. Så syns vi nog förmodligen nästa år. Det gör vi, det får vi verkligen hoppas på. Yes. Det är fint. Hej. Tack. Hej.